baserad på olika stora motorbilar. Och jag fick den här stålen i mitt tycke nästan en av British Crown-finalerna som värmer lite extra. Ja, verkligen. Det är jättefina hästar med. Det är många som har visat framfötterna och varit med hela året. Så att det är ett jämnt fält och med väldigt hög nivå på det. Nu kommer svaret på hur det går för Princess Face och de övriga Patrik. Hon ser ruggigt fin ut, Princess Face, förlåt för Colgini idag. Alldeles strax alltså, treåriga Stone, British Crown-final här på Sundbyholm. Då kör vi. Det har startat mot V75s femte avdelning. Bra ingen nummer 4, Princess Face, som enkelt tar en längd på bland annat nummer 1, Spoil Me. Längre ut provar också då nummer 6, Galactica, och nummer 7, Pimpinet Face. Men hur enkelt som helst till ledningen av första biten med 4, Princess Face och Ludwig Colgini som leder. Och så kommer vi ur den första svängen, så provar de lite grann på utsidan, nummer 7, Pimpinet Face. Och Tino Erling är det som testar mot Ludwig Colgini och nummer 4, Princess Face, och tar över täten. Men det är väl bara tempo rätt när vi kommer upp för att passera 500 meter. Så är Colgini ute igen i andra spår, halvarvet på kilometertiden 1.08. 1.08 har det kostat alltså 500 meter utav det här loppet. Och Colgini, han får nu ta hand om täten igen. Ja, du, 1.08, första 500 meterna med nummer 4, Princess Face i täten. Det var en minst sagt tuff inledning det. Ja, verkligen ork och mod efter en sån inledning. Längre provar nu möjligtvis via tydligt vår nummer 2, Passet TV. Men hon får inte riktigt aktionen med sig för Adrian Colgini när han rundar avancemang där ute i tredje spår. Samtidigt som han kommer upp för att passera 1000 meter med Princess Face i ledningen på en 13. Där bakom i ryggledaren där har vi nummer 7, Pimpinet Face, 3 på innan. Oaksvinnaren nummer 1, Spoil Me, 2 Passet TV-Face, jobbar i tredje. 6 Galactica i andra spår, följt av 5 Treasure Kronos. Där bakom också nummer 10, Cayenne Oval. Följt av nummer 11, Magnesia, som är näst till sist just nu. Det är nu vi ska ut på den sista bort till långsidan, och 2 Passet TV-Face har fått jobba för att nå fram som etta i andra spår. Det är nu vi ska ut på den sista bort till långsidan, 13 Atella Center. Det finns om 4 på innerspår, där bakom nummer 9, Fury Heart. Så är de på gång ifrån Kjörn, Kristoffer Eriksson är under avancemang med nummer 5, Treasure Kronos, har med sig nummer 10, Cayenne Oval. Men underkant 08, första 500 meterna, trots det så ser hon ju hur läcker ute framme nummer 4, Princess Face. Kolla på Colgini som vänder sig om och undrar vart den är någonstans. Och då är frågan också, har hon och krafter kvar nu då när de kommer upp på utsidan? 5, Treasure Kronos till exempel, som just nu är tvåa, det var kommande Passet TV-Face gjort sitt, 10, Cayenne Oval före som tredje. Det handlar om dessa tre. Fyra, Princess Face leder när upploppet är kvar. Har dryga längden till nummer 5, Treasure Kronos, 10, Cayenne Oval följer bakom. Men det är fortfarande nummer 4, Princess Face. Här kommer nummer 5, Treasure Kronos upp på utsidan. 4, Princess Face, 5, Treasure Kronos kommer upp på utsidan. 4, Princess Face, hon är så tappe igen när hon åker dit mot 5, Treasure Kronos, som är inne i British Crown-final för Kristoffer Eriksson. Ja, vilken framgång för Kristoffer Eriksson som vinner ett väldigt stort lopp. Det är Jerry Reardon från Halmstad som tränar Treasure Kronos. Han varnade för henne efter försöken och var tvåa. Nu tog han av skorna till idag. Micke Nybring kan vara med på alla system och alla spel. Det här var din stora vinnare idag, Micke. Ja, det var en rolig spiker idag som sagt. Det kände man redan efter försöken och var strålande bra som knappslaget får. Och så då som du sa, så allting talade för henne idag faktiskt. Med två Colgini-hästar med loppet. Det skulle köras på många händer. Det behövdes knappt, hon vann ändå. Jag känner ju lite för tvåan i målen då. Jag kan inte hjälpa det. Nej, jag tycker också att det känns så himla hårt. Och jag undrar om hade man inte fått den där tryckan av Tina Erling, så tror jag att det hade fått en annan vinnare i mål. Men hörni, apropå det, vi ska återkomma till det när vi analyserar det här med Princess Face. Urtappen igen, Colgini tittar in besviken såklart, medan Kristoffer Eriksson kan kasta körspöt i luften bakom Treasure Kronos. Jag tror när vi kommer till analysen så kommer ni att se in den första kurvan att favoriten 4 Princess Face schabblar med aktionen, och det noterar Tino Erling, som ju inte vill hamna i dödspositionen utvändigt. Titta noga nu här. In mot kurvan i den nya balansen. Tino Erling observerar. Hur är det ställt med travet? Han får ju sitta och passa. Ser du det? Ja, då är det klart att sen förstår vi också på det att Erling är inte ute efter ledningen, utan
ute efter för att, att undvika positionen utöver det. Alltså han inser ju att han kan göra ett byte med honom, men det kostar ju ändå kraft att göra det där bytet. Så han måste ju, han får ju styra ut igen och använda lite mer av hästens kraft. Så är det ju. Fyra Princess Face öppnar 1.08 första halvvarvet. Dags snabbast på den öppningen. Och här kommer två pass i Pia Face. Du sa nu, André Collini, vill du på? Nej, det där går inte. Nej, aktionsmässigt.